Att göra modebilder idag är naturligtvis något helt annorlunda än för några decennier sedan. Det är inte nostalgi jag tänker prata om, men idag har en modefotograf egentligen sällan en egen studio. De har assistenter, men de har världen som arbetsfält. De jobbar med sin dator, de ser resultatet på en gång, kan skicka det till kunden på en gång. Och de kan också använda Photoshop som man naturligtvis inte hade förr. Det här låter väldigt gammalt, men när jag jobbade som mest som modejournalist och stylist på 70-80-talet, då hade man fortfarande kamera, film, dagsljus, lampor. Man visste inte hur resultatet skulle bli. Polaroidfilmerna kom, polaroidkameran, man kunde se ungefär men inte färgkvaliteten på samma sätt. Och man visste inte om något annat, så det var egentligen inget problem. Men det här betydde ju att när man var ute och reste så visste man inte om man hade fått resultatet, om det fanns på filmerna. Man var tvungen att prata med särskilt med tullen så att de inte röntgade väskorna där filmerna låg och så att det alltid förstördes och så vidare. Men bara en vanlig dag som man jobbade för en tidning så skulle man ta kanske 8 bilder och sen skulle de framkallas och så skulle det väljas och inte kopieras om det var svartvitt. Det tog alltså några dagar att göra det här. Var det för en konfektionär, vilket inte händer idag, så ville den konfektionsföretaget ha sin bästa delarna av kollektionen fotograferad med bilder som de delade ut till press och till kunder i affärer som kunde ha det att skylta med. Och då handlar det om att liksom på 3 dagar i bästa fall, vi jobbade mycket för Katja Sweden, vi hade 3 dagar på oss varje säsong. Då skulle man ta 8-10 bilder varje dag. Och då visste man inte heller resultatet. Och sen fick då i det här fallet min klav stå i fotomörkrummet och kopiera bilder, de första bilderna. Men det här var rent fysiskt också ett ganska krävande jobb. Inte fotografen kanske, men modellerna. Modellerna fanns ju då på agenturer. Man bokade dem. Man hoppas, ofta var det så att man hade ett gäng favoritmodeller. Vi bodde i Skåne. Vi jobbade väldigt mycket med danska modeller. Vi var ett tag Copenhagen Models största kund. Och man fick sina favoriter och de kom och vi bodde ute på landet, Claes och jag. Så att man fick hämta dem någonstans och sen så hade de då ansiktet i väskan när de kom. Upprullat hår med någon chalett över i bästa fall. Och sen så fick vi hjälpas åt med makeup och sånt. För allt det där hade de i väskan. De hade mascara, lösögonfransar, rouge, makeup, spray, plus bijouterier, hårnålar, skor, sidenskor, sportskor, svarta skor, bruna skor, strumpor, samma sak, handskar. Allt skulle rymmas i den där fruktansvärt tunga väskan som släppades fram och tillbaks. Jag var som modejournalist, precis som alla andra modejournalister, även stylist. Det var jag som ringde till de olika konfektionärerna, fick plaggen tillskickade, packade upp dem, pressade och strök, packade ner dem, skickade tillbaks. Vi hade ingen assistent som gjorde det och vi bodde på landet, så att det var ett ganska tungt jobb. Och så var det även för de som jobbade kanske i Stockholm och så där, de kanske hade hjälp med. Så att de här modellerna, det var ju
Vi föredrog att ha ganska nya flickor, unga flickor som ville bli modell. För då kunde man säga till dem att stå precis som du brukar stå, sitt som du brukar sitta. Och då gjorde de det och så höll de sig stilla. För att min klass älskade att få ett kväll dagsljus, det var långa exponeringstider och de var lydiga. Eller så hade man jätteduktiga superproffsmodeller som också förstod att de var som någon sa, jag tror att det var den berömda Everton, han sa att modellen är medspelare i allra högsta grad. Och det stämmer, för en modell som inte vill vara just med den fotografen just där, det blir inga bra bilder. Och tvärtom, man kan få väldigt bra bilder fast man har kanske jobbiga, tråkiga plagg. Och vi hade ju i Sverige väldigt mycket duktiga fotomodeller och som hade väldigt gott rykte. Så att den stora amerikanska agenturen Ford, Eileen Ford, hon var ju regelbundet i Sverige för att hitta nya modeller. Och det gjorde hon varje gång och var väldigt sträng med det. Så många av våra fotomodeller med början Anna-Karin Björk på 50-talet gjorde stora succé, hade långa fina karriärer. Och Gun Fremer som var den som jobbade mest i Amerika, mer än i Sverige, det var hon som sa till mig, man hade ansiktet i väskan. Att göra en modebild är ju inte bara fotografen som gör, det är ett väldigt mycket teamwork. Dels är det stilisten, men framförallt modellen. Och modellen och fotografen måste ha någon slags tyst relation som åtminstone varar bilden eller bilderna igenom. Jag vet de som har sett filmen Blow Up som betydde väldigt mycket för mode och fotografins inställning till det som ett respektabelt jobb. Vet precis vad jag menar när Veruska och fotografen jobbar tillsammans och sen när det är slut så är det slut. Det handlar också om assistenten som finns i sammanhanget väldigt ofta. Och Sverige har haft väldigt bra assistenter. Och de assistenterna började nog med Sten Didrik Belander som var den första som kom till Avedon. Då var han ett år äldre än Avedon. De kom väldigt bra överens och han lärde sig Belander att jobba med crosslighting. Hålla bakgrunden och en ständig kontroll som han sa, men också försöka fånga en rörelse hela tiden. Och det ser vi i hans bilder. Sen gick det vidare. Det kom svenska assistenter följde ovanpå varandra. Bland annat Ralph Turander var hos Avedon. Och många har varit hos Irving Penn som ju var gift med en svenska. De hade ett väldigt gott rykte. Och jag tror de har det fortfarande. För de var pålitliga, de var noggranna, de kom i tid. Vilket betydde att de var först på studion som ju då alltid fanns en studio. Och ja, satte upp, riggade upp ljus, ordnade kaffe, såg till att allting fungerade och var någon att lita på helt enkelt. Så de har ärvt rollen som assistenter till stora fotonamn, inklusive Eva-Maria Johansson som ju jobbade då åt fransk Jean-Luc Piaf till exempel. Det är ju så att man viktigaste med modefoto kontra konstfoto är kanske det att modefoto alltid är beställningsbild. Det är ingen modefotograf som går runt och plåtar modebilder för att det kanske kan bli någonting någonstans någon gång. Det fungerar inte så. Så att när man sa en gång försörjde sig som modefotograf var det faktiskt konstfotograferna som tyckte så. Och de trodde att det var enklare än de visste om. Verkligheten var mycket knepigare.
om de någon gång upptäckte det.